Hej! Jag befinner mig nu här i Stockholm på Stockholm Junior Water Prize som arrangeras under World Water Week. Mitt namn är Nils Grimbeck och jag är resledare och med mig har jag den svenska delegationen från Sveriges unga forskningsanslag. Jag vill berätta lite mer om själva och vad ert forskningsprojekt handlar om. Ja, mitt namn är Kevin, jag är från Linköping och vi har jobbat med hydroponiska odlingar. Ja, jag heter Simon från samma stad och vi kom fram till att hydroponiska odlingar kan spara väldigt stora mängder vatten i jämförelse med traditionella odlingar. Spännande. Men hur känns det nu att vara här? Ja, det är ju oerhört roligt att kunna ta sig så här långt på ett gymnasiearbete. Det är ju väldigt kul. Det var aldrig någonting vi förväntade oss, så det är ju väldigt spännande. Nej, men det känns verkligen jättekul och superhärligt att få träffa alla här och få ta del av gemenskapen. Så det känns verkligen roligt. Ja, vad härligt att höra. Och ni har nu precis fått träffa juryn som har bedömt ert projekt genom att de har intervjuat er. Och juryn består av vattenexperter från hela världen som har rest hit till World Water Week för att bland annat bedöma finalisterna i Stockholm Junior Water Prize. Hur kändes det jurymötet och att ha experter på området att bedöma er? Ja, det var ju jätteroligt. Det är ju båda de här intervjuerna som vi har haft nu med digitalt och fysiskt har vi fått väldigt bra respons, så det är ju väldigt spännande att få. Ja, och det känns väldigt häftigt också att få ens arbete bedömt av folk som är så pass insatta i sitt område, så det känns verkligen overkligt på sitt sätt också. Ja, men vad härligt. Men var ni inte lite nervösa nu inför juryintervjuerna? Jo, men det kan jag säga. Jag var lite nervös, men jag tyckte det skulle bli kul också, så jag var väl någonstans däremellan. Ja, härligt att höra. Och imorgon är det dags för prisutdelningen. Och hur går nu tankarna inför den här? Ja, det ska bli jättekul att delta. Absolut. Nej, men det ska bli jättekul. Och sen är det en väldigt stor bonus att få träffa kronprinsessan såklart också. Så det ska bli jättekul. Ja. Vad tror ni om era vinstchanser? Ja, man kan ju alltid hoppas på det bästa. Det är väldigt många fina projekt som avancerade på sitt sätt och många som har fått hjälp på universitet och så vidare. Det har ju inte riktigt vi, men det ska bli jättekul att se hur det går ändå. Ja, vad säger du? Har du något att tillägga? Nej, men vi är här för att ha kul framförallt. Sen så, ja, men vi tror ändå mycket på oss själva också och vi har ändå ett bra koncept, så vi får se vad som händer. Ja, jag önskar er stort lycka till imorgon. Men Stockholm Junior Water Prize är ju inte bara en tävling utan även ett socialt event där finalisterna får träffa andra finalister från hela världen. Här finns personer från nästan alla världens länder, från alla kontinenter representerade. Och finalisterna får tillsammans delta i sociala event och även studiebesök till exempel Xylem och KTH. Hur tycker ni att det här har varit hittills? Vad ser ni fram emot mest under veckan? Ja, det har varit jätteroligt. Nu har vi inte haft några studiebesök än, men det vi gjorde på hotellet igår var väldigt givande och roligt. Och vad var det ni gjorde på hotellet igår kväll? Vi hade middag och lite så här mingel efter det. Ja, trevligt. Ja, men jag tycker det känns allmänt kul. Väldigt häftigt att träffa folk från verkligen alla delar av världen. Det känns väldigt kul, så jag ser fram emot hela veckan, verkligen. Ja, vad härligt. Och då önskar jag stort lycka till nu i morgondagens prisutdelning och att ni får en väldigt rolig vecka tillsammans med de andra finalisterna. Och ni får ta del av det här kulturella utbytet som händer då det är sådana här event. Lycka till!